Nyhetsveckan med Ingrid och Maria. Hallå allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara till Nyhetsveckan 245. Jag heter Inga Karlqvist och med mig som vanligt min älskade kollega och bästa vän Maria Selander. Åh, tackar, tackar Ingrid för de vackra orden. Hej allesammans, vad kul att vara tillbaks i etern. Ja, idag är det torsdag den 24 augusti 2023. Och vårt program heter idag Den stora ensamheten. Vad menar vi med det? Ja, vad menar vi med det? Jo, det visar sig, jag tror att upprinnelsen var nog att du läste en artikel i Dagen, va? Mm. Om Jakob Forssmed, socialministern, som också kallas ensamhetsministern, eller vad var det stora i artikeln. Ja. Han och många av dem kan konstatera att det är fruktansvärt mycket ofrivilligt ensamma människor i Sverige och att det är otroligt skadligt för hälsan. Mm. Det är alltså till och med det är mer skadligt att vara ofrivilligt ensam än att vara alkoholist eller rökaren. Ja, det är inte klokt alltså. Så då kände vi så här, det här är någonting vi verkligen måste prata om. Dels om hur sorgligt det är, men också vad man kan göra åt det för att slippa vara ensam. Mm. Sen ska vi prata om hästmedicin. Hästmedicin, den enda hästmedicinen, höll jag på att säga, som har vunnit Nobelpriset för användning på människor, det är det kanske inte, för det finns ju rätt många mediciner som man använder både på djur och människor. Men vi pratar naturligtvis om ivermektin som ju börjar få upprättelse nu, faktiskt, egentligen. Precis, nu när det inte betyder någonting längre. Mm. Sen i sista rubriken, vad var det vi sa? Mm. Och det är faktiskt att en av våra favoriter när det gäller att analysera Ukraina-kriget är ju då överste Douglas MacGregor. Och han är ju runt i alla möjliga poddar, till och med intervjuas som några svenska poddar. Och jag fick faktiskt kontaktuppgifter till honom för ett tag sedan, men jag tänkte, nej, vi orkar inte med det just nu. Han var över. Men nu har han ju varit hos den största av dem alla, nämligen Tucker Carlson. Och det är så klockren liksom sammanfattning av allt det vi har pratat om sedan den speciella militära operationen inleddes i februari i fjol. Så då kommer tänkte vi att nu ska vi faktiskt ha rubriksamheten. Vad var det vi sa? Mm. Men ja, det är ju verkligen så att det spelar ingen roll. Alltså, jag har lagt ut lite nu de senaste dagarna på Twitter. Folk är liksom, folk är så oförskämda. Du är ju helt dum i huvudet. Alltså, själva vet de ingenting, utan de är på en femåringsnivå. Ukraina är jättefina och ryssarna är hemska, fula, onda. Det är på den nivån vi diskuterar, men det är jag som är dum i huvudet. Och om man försöker då liksom tala sanning i bakgrunden, angående bakgrunden till det här hemska kriget och så vidare, då är man per automatik putinist. Man älskar Putin, man tycker att han är wow, som Jesus. Ja. Och det är ju ingen som någonsin har påstått. Det är bara det att vi är ju några stycken, vi är ganska många på vår sida, om man säger så, alltså på politiska spektra, som vill liksom problematisera
det här kriget och visa på vad var bakgrunden. Bakgrunden var inte att Putin vaknade i morgon och bara, ja, jag vet, jag ska invadera Ukraina, nu kör vi helt out of the blue, utan det finns en lång och snårig och smutsig historia bakom det här kriget där västvärlden är synnerligen inblandat och drivande till och med. Absolut är det så. Ja. Du, min kära vän, vi har 4 stycken platina sponsorer. Det är Thomas K. som skriver stöd. Och så har vi en okänd välgörare som återigen ger en platina. Tack så mycket. Sonja H. skriver ni behövs. Samt månadsgivaren Jeanette. Tusen tack allesammans. Och tack till alla er som gett lite mindre belopp. Givetvis, ni är underbara, fantastiska, magiska människor allihop. Och ni kommer upp era namn i remsan på hemsidan ingridomaria.se. Och där finns all information om hur man stöttar oss med bankgiro, Swish, Donorbox och medialink-knapp. Och mycket viktigt är också att man trycker tummen upp på YouTube, på Rumble, på Swebtube, skriv kommentarer och sprid programmet och gärna prenumerera på våra kanaler. Det hjälper oss väldigt mycket. Så är det, Maria. Nu ska vi prata om, tackor 2 gånger, för han har haft 2 väldigt spännande gäster, som jag sa, Douglas McGregor, men i morse svensk tid, eller i natt svensk tid, så sändes en intervju han har gjort med Donald Trump. Och det roliga med det var ju att samtidigt så pågick det då en debatt mellan de olika republikanska kandidaterna arrangerade av Fox News, och den ägde rum i Milwaukee. Men Trump sa, nej, jag kommer inte. Jag har ju en leder med 40-50% enhet, vad ska jag där och göra? Ja. Men det heter liksom inte att han, för att han dissar, det är framförallt eftersom Fox News, de stöttade ju Trump ända fram till valet när det plötsligt visade sig att det var en massa fusk överallt och konstigheter åtminstone. Vi kan inte säga säkert att det var fusk eftersom ingen domstol har vågat ta tag i det. Så det har inte funnits någon som har kunnat lägga fram några bevis. Men då hade de gjort en förutspelad intervju, Tucker och Donald Trump, och den var ungefär 50 minuter lång, och den sändes samtidigt som debatten, alltså den gick ut på Twitter jag tror 10 minuter innan debatten började, någonting sånt. Och då ska vi säga också, Ingrid, att vem vann tittarkampen där? Ja, vi kan konstatera att i inspelande stund, som är nu då torsdag eftermiddag, så har Trump och Tucker, de har 180 miljoner tittare på Tuckers Twitter. Sen har det ju spridits på massa andra. Elon Musk hade typ 15 miljoner som hade kollat hos honom och så här. Och hur många tittare fick själva debatten på Fox? Det gick jättebra. Det var det mest betittade programmet de har sett på länge. Det var det. Miljoner. Och de fick, nu hör ni här, 180 miljoner tittare på Tuckers intervju. Och de fick nästan ihop 24 miljoner tittare. Ska vi då se ett litet klipp med allas vår Donald Trump? Det är faktiskt avslutningen på den här intervjun där tyvärr ingen text. Jag har tagit det från Twitter, så ingen autotext. Men det inleds med att tack och frågar Trump. Tror du att det riskerar att bli inbördeskrig? Do you think we're moving towards civil war? There's tremendous passion and there's tremendous love. You know, January 6th was a very interesting day because they don't report it properly. I believe it was the largest crowd I've ever spoken before. And you know some of the crowds I've spoken before. And like July 4th on the mall, I think they had 1 million people there. But I think that the biggest crowd I've ever spoken before was on January 6th. And people that were in that crowd, a very, very small group of people, and we said, patriotically and peacefully, peacefully and patriotically, right? Nobody ever says that. Go peacefully and patriotically. But people that were in that crowd that day, very small group of people, went down there. And then there are a lot of scenarios that we can talk about. But
people in that crowd said it was the most beautiful day they've ever experienced. There was love in that crowd. There was love and unity. I have never seen such spirit and such passion and such love. And I've also never seen simultaneously and from the same people such hatred of what they've done to our country. So do you think it's possible that there's open conflict? We seem to be moving towards something. I don't know because I don't know what it, you know, I can say this. There's a level of passion that I've never seen. There's a level of hatred that I've never seen. And that's probably a bad combination. Donald Trump, thank you. Thank you very much. Very much. Thank you. That is a bad combination, by the way. Bad combination. Ja, vi hade inte skrivit rolig Trump hos Tucker. Det här var inte alls roligt. Men vi valde detta därför att det är så viktigt att säga så mycket om vår tid. För alltså, Tuckers sista fråga är, tror du att det kan bli inbördeskrig? Och det är ju en väldigt laddad fråga. Och då så säger Trump, alltså jag har aldrig sett så mycket passion, kärlek, men också hat. Vildsint hat. Alltså även samma människor, de som var på 6 januari, de är passionerade och de älskar sitt land, men de hatar vad man har gjort med landet. Och det här tycker jag är så symptomatiskt. Detta gäller ju inte bara USA. Det gäller ju hela västvärlden. Och det är ju detta globalisterna har jobbat för i så många år. Att splittra oss. En mycket farlig situation i hela västvärlden med den här, just den här polariseringen som vi ju även ser i Sverige. Och vi var lite inne på det inledningsvis här i programmet, att och om man till exempel tar då diskussioner kring Ukraina-kriget. Det går nästan inte att ha diskussioner med folk av olika uppfattningar i den frågan. För det är direkt så är det fram med okvädningsord och olika tillmälen. Och, alltså diskussionen havererar direkt vad det gäller. Det finns en del sådana frågor. Covid, sprutorna, klimatet, Ukraina-kriget, ja, det är transfrågan, det är lite olika, det är en del sådana frågor där det är liksom, det är som att du vet, en tändsticka på bensin, ja, och man bara tar upp det. Ja, men jag vill ändå säga att det är ju inte så att vi är lika goda kålsupare på båda sidor, utan du och jag har ju hela tiden drivits av, vi måste försöka ta reda på vad sanningen är. Vad är det som är sant i detta? Är covid en jättefarlig sjukdom? Nej, det visade sig att den inte var. Är sprutorna verkligen trygga när man har tagit fram dem på rekordfart i ett halvår? Alltså, och säger man då, alltså, vi har då liksom systematiskt tagit oss fram till uppfattningar som är grundade på i fakta. Och så skriver man en liten försiktig sak om detta på Twitter. Och så blir man först bombarderad. Du är retarderad. Du är en Putin älskar. Ursäkta. Ja, och så att det är, jag tycker inte att men det är de människorna som har svalt all propaganda, och de blir också otroligt aggressiva. Ja, precis. Därför att jag tror att det är precis som vad det gäller alla sekter, när en sektmedlem får sin världsbild hotad, så är det på liv och död. Då är det, och det här pratade ju Mattias Desmet om, ni vet, psykologiprofessorn, den belgiske, som talade mycket under covid om det här med massformation. Att för en människa som har gått med i massformationen, så är det är att jämställa med att någon håller en kniv mot din hals. Det är ett dödligt hot, därför att din världsbild får bara inte krackelera. Du och jag är ju, vi har bestämda åsikter och så vidare, men vi är ju, välkomnar ju diskussioner, och är det så att vi har fel, så är vi inte sämre än att vi kan erkänna det. Och det är inte ett hot, ett existentiellt hot för oss om vi skulle råka ha fel. Det kan alla människor ha. Huvudsaken är att man då erkänner det och säger, oj, där var jag helt ute och snurrade, jag ber om ursäkt, och nu har jag förstått att det är så här och så här. Det är inget konstigt, men de människorna, det utgör ett existentiellt hot för dem helt enkelt, att få sin världsbild utmanad.
Ja, och det är väl det som är så konstigt, det som är så svårt för oss att förstå. Alltså hur för övrigt tills nyligen sansade fungerande människor kan bli så rabiata, det är väldigt otäckt. Och det visar ju också hur lätt det är att få folk att gå med i Hitlerjugend, nazirörelsen, fascism och kommunism och så. Därför att det är så att med de rätta metoderna och redskapen så kan du få enormt stora mängder människor att bara marschera i samma riktning och gallskrika åt den som säger: Hallå, vänta här nu, vad är det ni håller på med? Många människor längtar efter att underkasta sig, Ingrid. Ja. Du, glöm inte det. Men du, vi får gå vidare nu till vad var det vi sa och ytterligare ett klipp då med Tucker och denna gången med gästen Doug McGregor, överste. Du har ju redan satt upp det här klippet, som man säger, Ja. på Swinglish Ja. i början av programmet. Doug McGregor är liksom militärstrateg deluxe och han har varit med i alla möjliga poddar och pratat om det här länge. Men det är ju så att när man kommer med hos Tucker, då får man genomslag. Det är ungefär som man kan jämföra med i Sverige då, Lilla Anknamen Sverige, så kan man jämföra det med att om Uppdrag granskning tar upp någonting, då Då blir händer det det åka av. saker. Ja. Ska vi Och kolla så då kan jag bara på... säga det också, att förutom att han är allt det du sa, så har han ju också stridsvana. Han var ju med i Irakkriget 1990. Han kan ju den amerikanska försvarsmakten utan och innan. Han vet allting om deras stridsvagnar och flyg och så. Och han har dessutom goda relationer. Han har själv jobbat i Tyskland och goda relationer med tyskar och ryssar. Så han har kontakter överallt. Så det är ju inte så att han bara sitter där och tycker, utan han får ju också information. Precis som jag får från mina fåglar, så har han säkert liksom en miljon fåglar som han får information av. Så att, och han har ju visat sig, det visar ju sig att vi har ju hela tiden samma uppgifter. Alltså vi och Douglas McGregor. Så vi kan väl lyssna här, då ska vi få se Tuckers inledning och så de första minuterna av det som McGregor säger. Pretty much everything that NBC News and the New York Times have told you about the war in Ukraine is a lie. The Russian army is incompetent, they claim. Ukraine is a democracy. Vladimir Putin is Hitler and he's trying to take over the world. Thankfully, the Ukrainians are winning. None of that is true. Every claim is false, the last one especially. The Ukrainian army is not winning. In fact, it's losing badly. Ukraine is being destroyed. Its population is being slaughtered in lopsided battles with a technologically superior enemy, or scattered by the millions to the rest of the globe as refugees. Ukraine is running out of soldiers. As that happens, the question will inevitably arise, who's going to replace them? If the Ukrainians can't beat Putin, who will? The answer, of course, will be us. American troops will fight the Russian army in Eastern Europe. That's most likely. And the assumption is we'll win. But will we win? Probably not, says former Army Colonel Douglas McGregor, a decorated combat veteran who advised the Secretary of Defense in the last administration. The U.S., says McGregor, is on the brink of a catastrophic war that could very easily destroy us. Few Americans seem to understand that, but they should. Doug McGregor is now the CEO of Our Country, Our Choice, and we sat down with him recently. This conversation is worth hearing. Doug McGregor, thanks for joining us. How would you assess and describe the state of the war in Ukraine right now? That's an important question, and not enough people have good answers at this point. I think all of the lies that have been told for more than a year and a half about the Ukrainians are winning, the Ukrainian cause is just, the Russians are evil, the Russians are incompetent, all of that is collapsing. And it's collapsing because what's happening on the battlefield is horrific. The Ukrainians now, we think, have lost 400,000 men killed in battle. We were talking about 300, 350,000 a few months ago. Within the last month of this supposed counteroffensive, which was to sweep the battlefield, they lost at least 40,000 killed. We don't even know how many people have been wounded, but we know that probably upwards of 40 to 50,000 soldiers are amputees. We know the hospitals are full.
And we know that Ukrainian units at the platoon and company level, that's with anywhere from 50 to 150 to 200 men, are in piecemeal fashion surrendering to the Russians. Not because they don't want to fight, it's because they can't fight anymore. They have so many wounded, they can't evacuate them. And commanders are saying, well, if I can't evacuate my wounded, I'm going to surrender, because otherwise the wounded will die. And so they call the Russians, and they all speak Russian, and tell them on the radio, look, I've got 50, 60 wounded here. I'm going to surrender because I don't want them to be killed. And the Russians, from the very beginning, have always treated the Ukrainian soldiers very fairly and very gently. And so they know they're not going to be abused or mistreated. They know they can actually be exchanged for Russian prisoners in the future. So they've surrendered. And I think we're going to see this army that we've been spending so heavily on increasingly melt away. And at the same time as we're talking, if you look at this long banana-shaped strip of territory in southern Ukraine that the Russians control, if you go to the northeastern corner of that, south of this city called Kharkiv, there are major offensive operations taking place there right now. And the Ukrainian forces are being swept away in front of the Russians. And again, all of this happens in a way that is just not reported in the West. And in the meantime, rather than admit that this is a terrible tragedy that should be ended on humanitarian grounds, if no other, that the killing should stop, as President Trump said, stop the killing, we're going to continue. Ja, det är en av de grejerna, Ingrid, som stör mig mest. Det var ju någon människa som hoppade på där och mig på Twitter. Jag för ju inte de här diskussionerna på Twitter överhuvudtaget med folk, varken om sprutor eller Ukraina. Det är de två ämnena som jag vägrar diskutera överhuvudtaget på Twitter. Alla som vill veta vad jag tycker kan titta på podden. Men jag därför att folk är så galna och det är inte lönt. Jag förstår att du gör det, för du vet att det är många som läser och som kanske får en och annan tanke i huvudet. Men jag orkar inte med galna människor. Mm. Och en av de grejerna som de här som hoppar på oss verkar skita fullständigt i, det är att ni hör ju att Doug McGregor säger här 400 000 döda soldater och kanske 50 000 amputerade. Ja. Det är en köttkvarn, det är ett blodbad utan like, och ni sitter med era flaggor på Facebook och era tomma slagord om försvara demokratin och vad snackar ni om? Förstår ni att detta är ju folkmord för Jösse namn? Ja, nej, men det konstiga är, Maria, att det spelar ingen roll hur många ukrainare som dör, och det är ett folkmord, det kan man säga, vissa av dem, ja, det är ett folkmord, men det är Putins fel. Det är Rysslands fel. Så då är det okej att ukrainarna utrotas, bara vi kan vara säkra på att det är Rysslands fel. Det är sånt idiotiskt resonemang. Du och jag har sedan första början sagt att det här är vansinne. Ukraina har givetvis inte en chans mot Ryssland som är så enormt mycket större. Ja, men de har ju NATO. Ja, men herregud, det som skickas till Ukraina, det är ju skräp. Det är ju det som västvärlden vill bli av med. Det är ju utrangerade stridsvagnar, gamla stridsflygplan som de inte ens kan operera, för de har inte utbildning på det. Alltså, det är någonting så katastrofalt, och vi har hela tiden sagt, få slut på detta. Och kom ihåg, det fanns ett färdigt fredsavtal en månad efter att den här operationen inleddes, som vad vi förstår Ukraina var redo att skriva på. Men så åkte Boris Johnson till Kiev och sa till Zelensky, nej, det gör du inte. 100 000 ukrainska liv hade kunnat sparas. Ja, förlåt. Det här avtalet, Ingrid, om jag har stått saken rätt, så stod det i princip bara att befolkningen i Donbass, i Donetsk och Luhansk skulle skyddas. Ja. De två utbrytarrepublikerna, vad man nu brukar kalla det, de skulle få lov att vara i fred, sköta sig själva och vara liksom, ja, ha mer självstyre. Den etniskt ryska befolkningen skulle få, ja, inte bli beskjutna helt enkelt och bekrigade, utan skulle få vara i fred. Det var liksom ungefär lite förenklat vad som stod i det här avtalet. Precis det man hade kommit överens om i Minsk-avtalet. Exakt.
Ja, precis. Du, exakt, det här första avtalet, eller det här första fredsförslaget, det var egentligen till punkt och pricka vad som stod i Minsk 1 och Minsk 2. Mm. Så, och som sagt, Zelensky var beredd att skriva på, men nej, då åker Boris Johnson dit och bara saboterar hela den här fredsprocessen. Och nu står vi här med 500 000 döda soldater. Yeah. Och hur många som helst, tiotusentals svårt skadade. Det är så äckligt, Ingrid. Så jag, och de har mage att kalla oss för Putin, putinister, Putin-älskare, bla bla bla. Det är ju ni som inte bryr er rätt smick om Ukraina och människoliv. Alltså, fortsätter det här och utspelas som det gör nu, så då kommer Ryssland verkligen att ta halva Ukraina. Det kan sluta med ett markkrig i Europa, alltså mellan en direkt konflikt, och det är det Douglas McGregor är inne på också i den här intervjun med Tucker. Risken är att det blir ett tredje världskrig helt enkelt, en direkt konfrontation mellan Ryssland och NATO. Ja, och jag menar, det är ju så här att det som Ryssland erbjöd då i det här första fredsavtalet, Minsk i princip rakt upp och ner, det är ju inte aktuellt nu längre. Därför att nu har ju Ukraina med hjälp av NATO liksom visat att de vill inte ha fred med Ryssland. De vill krossa Ryssland, det kommer de aldrig kunna, inte ens med NATO, det kommer de inte. Men då, så nu blir ju Ryssland tvunget att ta så mycket av Ukraina. Alltså jag tror de kommer att ta hela kusten, så det blir vad man kan få en romp state, alltså ett land utan tillgång till hav någonstans, för att göra dem så försvagade som möjligt. Och vi har ju spekulerat så mycket om kanske Polen då kommer gå in från andra hållet och ta tillbaka en del av sina gamla områden som de blev av med i samband med andra världskrigets slut. Vi vet inte vad som händer. Vi vet bara att om detta fredsavtal hade skrivits under så hade ju så många liv kunnat sparas, och Ukraina hade fortfarande kunnat vara ett ganska stort och välfungerande land, eller åtminstone fungerande land. Det kommer inte att hända nu, därför att nu har ju Ukraina visat, och NATO visat, att de tänker inte ge sig. Nej, visst. Det är så tragiskt så man vill gråta. Alltså, är det någonting mer här förutom att vad heter det, Wagnergruppens chef, ledare Yevgeni Prigozhin har dött i en flygolycka som vi måste nämna? Ja, nej, vi kan bara säga det att Ukraina har en ny lag som gör att ingen kille mellan 16 och 18 får lämna landet längre, för det är den reserv man ska ta in. Då är det tonåringar man ska skicka ut på slagfältet när man inte har några fler soldater. Det är ju katastrofalt hemskt. Nej, men alltså den här flygolyckan, när det hände igår kväll så blev vi ju så direkt, vänta nu, vadå olycka? Och är det nu Putin som har gjort sig av med honom och så? Men jag har pratat med fåglarna som igår och idag har sagt... Och vilka är nu fåglarna? Det kanske är dags för en påminnelse igen. Ja, mina hemliga källor i underrättelsevärlden. Och de säger nej, det är en olycka. Alltså, det är inte alls länge sedan den här Prigozhin, som för övrigt inte var någon ledare, han var inte ens militär, han var mer en talesperson för Wagner. Och det var han ju bra på med sina yviga utspel och sådär. Men han var ju alldeles nyligen i Mali, i Afrika. Om nu Putin ville bli av med honom så hade han ju kunnat låta honom dö i någon afrikansk sjukdom. Eller att han hade blivit attackerad av islamister och dog en martyrdöd. Det fanns alla möjligheter att ta honom av dagar. Men det här spektakulära, ett flygplan med 10 personer ombord, bland annat grundaren av Wagner, någon Utskin, och flera andra högt uppsatta Wagner-medlemmar. Men så säger men det var explosioner, folk hörde 2 explosioner från det här planet innan det föll i backen. Och det säger för det kan vara sån här alltså metallutmattning, så att när, alltså till exempel om en vinge är på väg av så liksom boom, boom kan det låta då. Men varför skulle han sätta sig i ett plan som var så uselt? Ja, alltså, många av de här planen som de använder för att frakta människor, liksom, de är egentligen västbyggda, och Ryssland har inte längre reservdelar och så att det kan ha varit ett plan i väldigt uselt skick. Mm. Ja, jag bara tänker att
Det är möjligt att det är opportunt för Putin att bli av med Prigozjin på det här sättet, för att han kan inte förlåta honom för att han gjorde uppror. Det ser inte bra ut för hans del. Det ser ju ut som att han är svag då, liksom, och som att han uppmuntrar till. Ni vet, ni kommer ihåg, för ett par månader sedan så gjorde ju Wagnergruppen uppror och skulle marschera mot Moskva och allt möjligt sånt här tokigt. Och vad skulle han liksom göra? Vad skulle han göra med Wagner och Prigozjin, liksom? Kanske att Putin resonerar pragmatiskt här och liksom att jag måste desavouera dem på något sätt. Jag vet inte, det är bara rena spekulationer. Jag tror inte det, därför att Wagner har gjort mycket nytta. Alltså Wagner är ju en sån här som består Men man kan ju av behålla gamla fångar, kriminella, som emot att de tjänstgör 3 år eller vad det är, så behöver de inte tillbaka till fängelset. Så det är ju en del typer. Men så de har ju varit väldigt framgångsrika, och det är inte bara i Ukraina, utan de har ju sina styrkor i Afrika just också. Så ja, vi får väl se. Men jag bara tänker, inte splittra, inte liksom krossa Wagnergruppen, men mer plocka ner dem några pinnhål, om du förstår vad jag menar. Ja. Få in dem i follan, så att säga, igen, och visa vem som står. Jag har ingen aning, men det var ju en märklig grej att han plötsligt sprängdes i luften i den här uffarskrattar. Vad är det ändå? Ja, ibland är det så att verkligheten överträffar dikten. Det är liksom man bara sitter och skakar på huvudet. Varför sjutton är det? Ja, det är någon som säger i den här Expressen-artikeln här som vi länkar till. Det är som en slags rysk opera, säger den tidigare brittiska försvarsattachén John Foreman. Det är lite så som en James Bond-film eller någonting. Ja. Att plötsligt så, men ja. Ja, då är det dags att gå vidare till vårt block Den stora ensamheten, Ingrid. Och vi vill gärna inleda detta block med att titta på vad som kan vara den bästa reklamfilmen som någonsin har gjorts, faktiskt. Jag skulle nog säga det. De skriver ju själva, det är Volvos reklam som kom 2015, sa du det? Och det är ju Ted Ströms gamla låt Vintersaga. En vintersaga eller vintersaga? Vintersaga. Ja. I en inspelning med Amanda Bergman. Och denna, alltså de skriver själv då Volvo i show notes, i liksom videos beskrivning. Det här är en hyllning till Sverige när det är som kärvast. Ett tack till kylan, mörkret, blåsten och regnet. Därför att utan våra hårda svenska förhållanden hade vi aldrig tillverkat de bilar vi gör. Och jag menar, alltså, du kan ta bort också de bilar vi gör. Vi hade aldrig varit som vi är. Vi hade inte varit detta strävsamma, tystlåtna, hårt arbetande folk om inte naturen och vädret hade gjort oss till de människor vi är. Och vi är ganska vemodiga, så nu lyssnar vi på Vintersaga. Kusttanke som stampar genom drivisen i Kvarken. Ett träningspass på Ullevi i dis. Gränsstation i Tornio. En gumma på en spark. Landsortsfyre, snöstormen drar in. Tät snö som gloppar i Mariabergets backar. Hett och svett på stad i Härnösand. En tradare i snörök mellan Kiruna och Fjärna. Väntande ljus i Visby hamn. I ett hål som det stora vemodet rullar i. Och från havet blåser en isande. Thank you.
ensam Volvo sliter emot vinden på Tjörnbron. Bion i Pajala ger den sista färden. Kapplastbilen romar som ett vilje genom natten. Gårdarna släcker sina ljus. En solviskad marschtrack ber sin hatten åster. Stockholm City svajar i sitt rum. Ja, det är en fantastisk låt och den här versionen är också väldigt, väldigt bra. Och som någon hade skrivit i en kommentar under att det här är ingen reklamfilm, det här är liksom biofilm. Och den har ju vunnit en oherrans massa priser, den här reklamen, med all rätt. Den är så vacker så man blir nästan lite börlig, och man blir ju, det fantastiska är, det är många saker som är fantastiska. Låten, Amanda Bergman är en jätteduktig sångerska, Oskar Lindros har producerat och gjort det fantastiskt bra, men just och bilderna, cinematografin, man får en sån bra känsla för Sveriges mångfald, den riktiga mångfalden från Malmö i söder där Timbuktu skruttar omkring på stranden i Malmö, till Kiruna i norr, Lappland, där Börje Salming skidar omkring på fjället. Mm. Och bara en sån sak, Börje Salming snyftar. Yeah. Alltså det är, vad bra den är. Och vad vill vi nu säga med det här, vad det här med ensamhet och jag? Jo, det är ju just det här, Ingrid, det här karga Sverige som har format oss mycket, tror jag. Ja, men det tror jag. Och det som jag menar har gjort att vi har överlevt här, det är just att vi har haft varandra. Vi hade naturliga gemenskaper och vi var inte ensamma. För du klarar dig inte i ett sånt här land ensam. Alltså inte i alla fall på den tiden när svenskarna utvecklade landet och liksom... Därför att det gäller att hålla ihop. Man måste hjälpas åt och bygga hus som gör att man klarar den kalla vintern. Man måste se till att få ihop så mycket mat att man klarar sig under hela vintern. Och detta klarade vi bara på grund av att vi inte var ensamma. Och den här ensamheten som är nu, den har ju kommit ungefär på de sista 100 åren. Och det är väldigt många olika saker. Det är liksom vänsters marsch genom institutionerna. Men framförallt ska jag säga att det är avkristnandet av Sverige som är en stor förklaring till ensamheten. Och alltså att folk tycker att det finns ingen mening med deras liv.
Ja, nej, men alltså, vi får bena lite i det här, för det är ju flera samverkande faktorer. Dels är det liksom det här att Sverige är ett geografiskt sett väldigt stort land med enorma avstånd, som vi ju ser då i den här fantastiska reklamfilmen, men att man i liksom fann gemenskap, bya gemenskap i mindre grupper som höll ihop och som så här, för att bekämpa elementen och allting annat. Va? Och liksom, med urbaniseringen så upplöstes ju mycket av det då, va? Den här bygemenskapen och allt det här. Och som du säger då, även med avkristnandet så liksom upplöstes mycket av gemensamma värderingar, tror jag. Och den här extrem individualismen som finns i Sverige. För Sverige är extremt i så många avseenden. Kollar man på såna här sociala kartor, eller vad man nu ska kalla det. Såna här, det liksom, heter väl World of Value? World Value Survey. Ja, just det. Var är olika länder, liksom, var är det liksom bara gruppen som räknas, och man är extremt religiös, så är det sådana länder då som är i Mellanöstern och liknande, och var är det liksom helt supersekulärt och jätteindividualistiskt, och det är Sverige allra längst ut, längst upp i den hörnan. Och det tror jag liksom, alltså, fast vi har en annan aspekt också, Ingrid, det är detta, nämligen att svenskar vill gärna ha lite personal space. Ja. Alltså, i många andra länder är det helt normalt att man sitter och krälar på varandra. I Japan till exempel, om du går på en buss där det bara sitter en människa, då går du och sätter dig bredvid den människan, för det är oförskämt att sätta dig liksom i andra änden av bussen. Och så, här, precis, så, är det. Så det finns sådana aspekter, och allt det här har blivit en slags, vad ska man säga, ohelig cocktail, samverkan, extrem individualismen, liksom behovet av personal space, vad heter det, personligt utrymme, att man gärna, jag svenskar vill gärna, jag vill inte ha folk in på mig, jag bor hellre ensam. Upplösandet av gemensamma värderingar, gemensamma, du vet, gemensamma aktiviteter överhuvudtaget, allt det här har, tror jag, samverkat i en cocktail som nu har gjort att extremt många människor är ohyggligt ensamma i vårt land. Ja, och jag skulle också säga upplösandet av kärnfamiljen. Ja. Alltså att man har jobbat stenhårt på att kvinnor skulle liksom, alla kvinnor skulle ut och arbeta. Det ska fria kvinnorna. Nej, inte alls det handlar om. De behövde ha in mer arbetskraft och mer skattepengar. Och man har ju hela tiden, allt det man har gjort som har splittrat familjen har ju sagt liksom till lycka för kvinnorna hade varit så förtryckta innan. Nu ser vi istället djupt olyckliga kvinnor, dels de som aldrig får några barn för att de inte hinner, för de håller på med karriär, och så väntar de till de är 40 och så ska de dessutom ha den perfekta mannen och så kommer inte han. Alltså det är så mycket som har... Och den här familjegemenskapen, alltså familjen är ju samhällets minsta och viktigaste beståndsdel, men så har det ju inte betraktats i Sverige på flera decennier. Familjen är ju nästan ett skällsord, åtminstone kärnfamilj. Har du en stjärnfamilj däremot, ja, men då kan vi kanske acceptera det. Men mamma, pappa, barn är suspekt och dåligt. Och jag menar, det är lite konstigt att folk är ensamma och mår dåligt. Vi kan läsa i till exempel Svenska Dagbladet en artikel som publicerades i mars i år. Lite nya siffror då från SCB. 2 miljoner bor ensamma i Sverige. Mer än 4 av 10 hushåll, 41%, eller 2 miljoner av hushållen utgörs av ensamstående utan barn. Det framgår av SCBs befolkningsstatistik över hushållstyper vid slutet av 2022. Och jag behöver knappast säga att Sverige står ut här vad det gäller de här siffrorna. Alltså, sen är det ju som någon påtalade då när jag researchade detta och googlade hit och dit, att man bor ensam betyder inte att man är singel. Många av dem har säkert en partner, men just det här att varför är det så viktigt att bo ensam? Och alltså, vilka är det som gör det? Är det
Jag tror att det är dels unga människor, eller ja, upp till 30, 40 kanske någonting, att man väljer att vara särbo även om man har partner och bla bla, allt det här. Men det kan också vara så, Ingrid, att det är många äldre människor som är extremt ensamma och övergivna. Absolut, ja. Är det så. Det skulle ju vara väldigt, väldigt intressant att få det nerbrutet på de olika grupperna. Men jag tror att det är både unga och äldre. Och även folk i medelåldern, därför att de skiljer sig. Och sen så, och jag menar, där har vi då, alltså, jag vill prata lite om det här med vad som har hänt sedan vi avkristnades. Men innan det så vill jag bara berätta om då socialminister Jakob Forssmed. Och den här artikeln i Dagen som publicerades för en vecka sedan, ungefär 18 augusti. Det ligger på mitt bord att motverka ensamhet. Jag vet inte om jag någonsin har hört talas om en minister som ser det som sin uppgift att motverka ensamhet. Men det gör han. Och han säger också att han är väldigt tacksam för kyrkornas arbete mot ofrivillig ensamhet. Och han tänker då försöka göra någonting åt det här. Och han säger att många kyrkor, de arbetar väldigt aktivt med detta. Det är jag väldigt tacksam för. Det ligger i deras DNA att vända sig ut. Och sen behöver vi alla fundera på hur vi kan skapa miljöer och gemenskaper som ökar möjligheten för människor att bli sedda, respekterade och finna sin plats. Och då vill jag säga så här. Jag tror, jag är ganska säker på att det är absolut enklaste, snabbaste och härligaste sättet att komma in i gemenskap, det är att börja gå i kyrkan. Man kanske får pröva sig fram tills man hittar en församling där man känner att här trivs jag. Men jag tror att det är extremt ovanligt att någon går till en gudstjänst och sen vill fika med de andra och de säger, vem är du? Gå härifrån. Alltså det händer liksom inte. Det ligger inte i det kristna DNA att bete sig så, utan man är ju glad om det är nya människor som kommer till kyrkan. Och jag har hela tiden blivit mött, hej, vem är du? Och sätta ner här, vad roligt och få prata lite med dig och sådär. Och det kan ju kännas lite så, men det är ju upp till en själv liksom. Men jag menar, vad är dina alternativ? Så kan jag säga, jag ska börja spela golf och då kan jag få några människor och några kompisar i golfklubben. Ja, det är ju väldigt dyrt. Och du får träna väldigt mycket innan du ens kan bli medlem. Liksom, sådär. Och är det verkligen, tror du att det är där du hittar flest kompisar? Eller ska du gå med i ett politiskt parti där de hela tiden sticker knivar i ryggen på varandra? Nej, jag tror att kyrkan är det absolut bästa sättet att ta sig ur sin ensamhet. Och det menar du behöver, du kan ju bara börja med att gå på en gudstjänst. Bara känna in och känna, det finns en massa människor här. Och vad bra det är, vad den prästen eller pastorn sa. Fick jag någonting att fundera på? Ja, men jag tänker så här, det här vore väl någonting för Svenska kyrkan att verkligen satsa på. Att skapa mötesplatser. Och de kanske gör det i någon mån, men att satsa mer på det än allt annat sånt här ekumeniktrans som de håller på med. Ja. Att just du och jag pratade ju innan vi började spela in idag om att alla de här grejerna är mycket mer naturliga i USA. Där är man ofta har en, vad ska man säga, en förlängd familj, en utvidgad familj via sin församling. Och församlingarna själva är ute och gör olika saker. De hjälper hemlösa, fattiga, behövande. De liksom är, och det menar väl jag är ju en av de mer behjärtansvärda sakerna som kristna kan ägna sig åt. Alldeles oavsett, man behöver inte tvunget försöka frälsa folk som inte vill det. Jag är väldigt emot allt tvång liksom. Ja. Man kan erbjuda att kolla här liksom. Jag kan berätta om Jesus om du vill liksom. Men framförallt så handlar det om att sprida värme, godhet. Är du med? Och det är ju någonting som Svenska kyrkan kanske borde satsa mer på. Framför allt borde de satsa mer på att ge sig ut, alltså vara lite mer som frälsningsarmén och sådär. Men jag ska säga det också, att någonting som de flesta människor, man ska inte tvinga på någon Jesus, nej det ska man naturligtvis inte göra, men någonting som är väldigt, väldigt effektivt, nästan varenda människa du stöter på, om det så är en
superrik affärsman eller en utslagen hemlös, det är att säga, får jag be för dig? Det är ytterst få människor som säger nej, det får du inte. Mm. Och det kan vara, det är en väldigt bra dörröppnare. Men jag ska säga det, att med Svenska kyrkans stora problem, det är ju att de inte pratar om Bibeln och Jesus, utan det är så mycket om HBTQ och klimatet och flyktingar och så. Så att jag tror att att det stöter bort många svenskar som egentligen har en kristen tro eller kanske en barnatro som de skulle vilja väcka till liv igen. Så det är, och då menar jag att man behöver inte vara rädd för att söka sig till någon frikyrka som Pingst eller EFS, om man vill ta det liksom halvvägs. EFS, Evangeliska Fosterlandsstiftelsen heter det en gång till, jag vet inte om det står för det fortfarande, men det är ju någonting så ovanligt som en frikyrkorörelse inom Svenska kyrkan. Så det är liksom så här mitt emellan. Och inte minst, jag vill gärna knyta ihop det här blocket med det som jag sa inledningsvis, att vi läser i Expressen till exempel att ofrivillig ensamhet är lika farligt som rökning och alkoholism. Mm. Och i den här artikeln så blir vi varse att enligt SCB, nu ska vi säga, den här artikeln är från 2022, så den är ju ganska färsk. Fast enligt SCB är omkring 300 000 svenskar socialt isolerade. Ensammast är de äldre. Minst var tionde över 75 år träffar inte anhöriga, vänner eller bekanta mer än ett par gånger i månaden, Ingrid. Och risken att dö i förtid är 50% högre för ensamma än för de som har ett socialt nätverk runt sig. Så det här är ingen liten fråga. Det är ingen liksom så här ett lyxproblem, utan det är... Nej, verkligen inte. Och jag menar, jag kanske inte står just den här, men jag vet att jag läste det någonstans när vi kollade upp allt det här, att det är... ensamhet leder ofta till depression och även demens. Och min mamma blev ju dement väldigt tidigt och i 60-årsåldern. Och det här är så hemskt, men jag ska erkänna det. Jag har tänkt på det så mycket för tiden, att mamma sa en gång till mig när jag var ung, 20-22, när jag var, du vet, glödande ateist och tyckte att allt som hade med Gud att göra var supertramsigt. Och mamma var då väldigt, väldigt ensam. Hon sa så här: Ingrid, jag tänkte att jag kanske skulle gå till kyrkan. Man kanske kunde... Nej, vad säger du? Vad är det för dumhet att kyrkan? Nej, det gör du min sann inte. Och man kan tänka, ja, jo, du var ung och din mamma hade väldigt eget ansvar. Ja, men alltså, jag har alltid varit en väldigt självsäker person och min mamma var raka motsatsen. Så att det här plågar mig idag. Jag tänker på det varje vecka i alla fall. Att tänk om jag hade... sagt, ja, men det är väl klart du ska göra det, mamma. Vad var jag så rädd för? Ja, tunt stämpel. Alltså det är så idiotiskt. Så stryk skulle jag ha haft. Ja, det hade jag nog gjort där gått med en liten sit-up där. Ingen... Nej, men allvarligt talat, det är ju så här. Alla begår misstag och man är i den åldern är man ganska självsäker på ett idiotiskt sätt. Man tror att man vet allting. Och det var ju bara, det var ju liksom en läxa som du fick där, som du har fått nu. Så du gör ju inte om det misstaget igen. Att vara så... Jag tror att den stora läxan där var liksom att liksom, inte vara för beskäftig och säker på sin sak. Liksom. Det var en ödmjukhetslektion som du fick där. Och det är ingenting, det går inte att göra gjorda saker ogjorda. Det enda man kan göra det är att inte göra om samma misstag. Nej, och jag berättar igen, så att, just för att kanske jag kan vidarebefordra detta till någon som skulle kunna vara i samma situation eller kanske har sagt det till någon nyligen och tänka över det och gå tillbaka och säga, men mamma eller pappa eller vem, är klart du ska gå till kyrkan, förlåt mig, vilka dumheter, vad har jag med det att göra? Det är klart att jag blir jätteglad om du träffar vänner, alldeles oavsett var du träffar dem. Hear, hear, Ingrid, hear, hear. Ja, vi börjar få lite ont om tid här, tror jag, och vill ju gärna ha med ett litet minisprut nytt i och med att vår gode vän, we wish, John Campbell, har gjort en jätteintressant ny video om Ivermectin. Och John Campbell är ju speciell på det sättet att
inledningsvis när covid började, han är ju sjuksköterska och doktor i omvårdnadsteknik eller någonting sånt där. Mm. Det är därför han kallas doktor John Capper. Han var väldigt för sprutorna och han var väldigt sådär för munskydd och lockdowns. Alltså han var helt med i den här sekten. Man skulle kan följa man säga, alla råd. Följa alla myndigheter och så. Snackar man att han fick sig ett jäkla svartpiller efterhand och det är nästan så att du och jag har tyckt att det var plågsamt bitvis att se hans transformation och hur hela hans världsbild bara fullständigt krackelerar. Men till skillnad från de här riktiga sektmedlemmarna så tog ju han det på rätt sätt och reviderade sin världsbild och insåg att oj, allting jag har trott på var helt fel. Ja. Det är inte alls så att vi kan lita på myndigheter och läkemedelsföretag och liknande. Tvärtom, de skiter fullständigt i oss och vill, de vill tjäna pengar, de vill ha makt. Det finns en massa sådana motiv. Och nu har han då konstaterat att FDA, det amerikanska läkemedelsverket, de har lite sådär... smugit in att man kan ta ivermektin mot covid. Men samtidigt så pratar de om hästmedicin på sin hemsida. Ja, det är jättekonstigt. Men vi tittar på klippet och så går vi igenom det sen. So this is the famous, now this is still there. This is still on. I just checked about an hour ago. This is still on the FDA website, believe it or not. You should not use ivermectin to treat or prevent COVID-19. Again, we're not saying you should, but this is what the FDA is saying. And they supply a picture of a horse. Why did they put a picture of a horse there? Really quite strange. You can tell it's a horse because it's kind of got a long face and sticky out ears. So it's definitely a horse. So they must have put that there for some reason. Who knows how the FDA thinks about this. Then, of course, there's the famous tweet here. You're not a horse. You're not a cow. Seriously, y'all, stop it. So some United States vernacular, I would imagine, there. And again, we've got the horse, just in case there's any ambiguity. So the clear inference there is that this is a medicine for horses and cows. Therefore, obviously, you wouldn't want to give it to humans. Is that true, though, however? Is that strictly true? Anyway, at the appeal, the judge said, what about when you said, no, stop it? This is Circuit Judge Jennifer Walker. Elrod, why isn't this a command? So with the FDA commanding here, with the FDA saying, thou shalt not, or were they saying something less than that? Well, for 2.5 years now, we've thought they were saying, at least I thought they were saying, thou shalt not from on high in tablets of stone. But it appears not. Why isn't that a command? If you're in English class, they would say that was a command, says the judge. Anyway, the lawyer representing the FDA says there were merely quips. So there you go. All this fuss has been about nothing. They weren't commands at all. They were just quips from the FDA. Just quips. Yeah. Just unbelievable. So is it a horse and cow medicine? Yes, of course it is. It's excellent for parasites in horses and cows. And indeed, it's widely used in veterinary medicine. But of course, it got the Nobel Prize for human medicine in 2015, Santoshi Imura and William Campbell, no relation. 2015 Nobel Prize for medicine. So the American Journal of Tropical Health and Hygiene states, more than 2.5 billion, that's 2.5 thousand million, doses have been distributed in the last 30 years for consumption by human beings. That's people without a long face who look a bit like me. Some are a lot better looking, but they look a lot like me, but they're nothing like a horse or a cow. And some estimates say up to 4 billion doses. So for the FDA to project this as a horse medicine, given that between 2.5 and 4 billion human doses have been distributed, you might think is disingenuous. I'm not going to make your mind up for you, but you might think they've been disingenuous in this. You make your own mind up. It's on the WHO list of essential medicines.
for human beings. Here's the WHO site here. Check it out for yourself. This is their catalog here. You can download it all. This is the 23rd edition, bang up to date, 2023. Here we have it here. And here we see underneath albendazole, we see ivermectin 3 milligram tablets for human use, recommended by the World Health Organization, absolutely, unambiguously a human drug. Why would the FDA want to be so disingenuous as to put pictures of horses on their website? Emergency use authorization of medical products and related authorities. Now, this is when drugs, say for example a new vaccine, can be prescribed under emergency use authorization. For that to happen, there must be no effective alternatives. Ja, sammanfattning så här. Tidigt under pandemin så var det ju några läkare som sa, vänta, ivermectin, det är jättebra mot alla möjliga slags parasiter och andra sjukdomar i samband med olika influensor och så. Och även hydroxychloroquin var också väldigt användbart. Och Trump gick ut och sa det, och det fick folk att gå och köpa blekmedel och trodde att han hade sagt att det var det de skulle. Och så fick Trump skulden för det också, naturligtvis. Men plötsligt, innan detta han spridas till någon större allmänhet, så förbjöd en massa länder läkare, även i Sverige, att skriva ut ivermectin. Alltså, då fick inte skriva ut det från någonting. Även om man hade någon parasit fick de inte skriva ut det. Det var totalt förbjudet. Och ja, men det kan man. Är det sant? Ja, staten kan ju överhuvudtaget inte gå in och egentligen tala om vad läkare får och inte får skriva ut. Det är ju sjukt, det är mellan läkaren och patienten. Men ja, de flesta läkare fann ju sig då lydde order. Och sen när då det ändå var vissa som envisades med att ivermectin var bra, till exempel Joe Rogan som gjorde han var världens största poddshow. Och när han då berättade att han hade fått covid och att han hade blivit frisk genom att ta ivermectin, då är det många som lyssnar på det. Aha. Och vad sa de då? Jo, det var då detta kom att det här var en hästmedicin. Horse dewormer, hästavmaskningsmedicin. Och då lägger alltså amerikanska läkemedelsverket upp detta på sin hemsida och twittrar, allvarligt talat, hallå, du är ingen häst, du är ingen ko, lägg av. För att folk skulle tänka, nej, det behöver jag inte ta, det är ju till hästar och kor. Ding, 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 dong. Och det är bara till att kolla på dödstalen och allvarlig sjukdomstalen i länder som i egentligen på hela afrikanska kontinenten, där folk tar jättemycket hydroxychloroquin mot malaria. Och även ivermectin då med sån här river blindness. Jag vet inte vad det heter på svenska, men det är ju någon också någon sån parasiter. De klarar sig jättebra, förutom, och hela Afrika är ju väldigt lågbesprutat, om man säger som så. Och ändå var det jättefå människor som dog där. Indien, det pratade du ju om tidigt, de började dela ut sådana här paket till folk med där bland annat ivermectin och hydroxychloroquin ingick i vissa provinser. Yeah. Bland annat i provinsen Uttar Pradesh i Indien. Och det var ingen blev sjuk eller, alltså svårt sjuk eller dog i princip, du vet. Nej, det var helt, det gick rasande fort också. Så fort du började dela ut ivermectin till folk så bara, så gick kurvan bara, pop. Ja. Men och, det rapporterades ju aldrig i några mainstream medier. Men du och jag, vi har rapporterat om detta hur många gånger som helst. Vi hade ju ett tag, under minst ett år tror jag vi hade Sprutnytt 2 gånger i veckan i varje program. För det fanns så mycket nytt att berätta hela tiden. Och vi spred mycket uppgifter om ivermectin. Och dessutom så kom ju vi på tidigt det som John Campbell nu säger i slutet av det här inslaget, nämligen att varför var det så viktigt för dem? Ville de inte att folk skulle bli friska? Varför sa de att det här var en dålig medicin? Jo, därför att du kan inte få ett nödgodkännande för ett vaccin om det finns medicin som botar sjukdomen i fråga.
Och det olycksaliga i allt detta, Ingrid, är att det är amerikanska FDA, amerikanska läkemedelsverket, som är en sån genomkorrupt organisation som har styrt och ställt i allt detta, va? Som liksom även har påverkat den europeiska motsvarigheten då till nödgodkännande och så vidare. Och vi vet ju att FDA, amerikanska läkemedelsverket, är en genomkorrupt organisation som inte fungerar alls så som det är tänkt. Om det är någon som har tvivel om det, så finns det två bra miniserier som ni kan titta på. En på Netflix som heter Painkiller, som är ganska ny, med Matthew Broderick som den hemske Richard Sackler. Och en på Disney som heter Dope Sick, och den är ännu bättre. Den är fantastisk. Som handlar om hur familjen Sackler och läkemedelsföretaget Purdue Pharma, hur de lurade sig fram med sin smärtmedicin Oxycontin. Alltså de påstod att det var inte alls beroendeframkallande. Det här var första opioiden någonsin som inte skapar beroende. Bara en sån sak. Och en del smarta läkare fattade med en gång att vad är det för dumhet? Och det är klart att alla opioider är beroendeframkallande. Vad är det här för knäpp? Men väldigt många föll för det. Och i de här serierna så framgår det med all önskvärd tydlighet att FDA är en korrupt myndighet. Alla de människorna som jobbar där, de mutas, de får jobb inom läkemedelsindustrin och så vidare. Det funkar inte, och tyvärr så påverkade detta hela världen. Ja, det är en katastrof, och just det som att de går mellan läkemedelsföretagen och myndigheten, så det blir ju naturligtvis fullständigt korrupt på det viset. Och se gärna båda de här serierna, de är mycket, mycket bra. För jag bara skjuta in en liknande grej kan man säga i också den fantastiska filmen The Big Short, där det då handlar om amerikanska, alltså det handlar om den här finanskrisen 2008, och där det handlar om att de myndigheter i USA som ska granska finansmarknaden också är helt korrupta, och folk flyger hit och dit mellan olika banker och den här myndigheten som då ska liksom vara kontrollorgan för hur man handlar med aktier och optioner och så vidare. Det är... Jag menar, det värsta med allt detta, Maria, det är ju det där fullständiga förakt för människoliv, för människors plågor. Alltså läkemedelsföretag som struntar fullständigt i hur många människor de gör till narkomaner. Hur många människor som dör, hur många människor som går under, och alla deras anhöriga, så länge de själva tjänar miljarder dollar. Och här, det är ju så bizarrt. Detta är inte, Oxycontin är ju inte den första skandalen. Vi har Nevosedyn-skandalen. Vi har alla möjliga skandaler där läkemedelsföretag har visat sig gång på gång, va? Fullständigt. Och speciellt när det gäller vacciner, eftersom de har ett undantag och överhuvudtaget inte kan stämmas för att de mördar folk eller gör dem liksom handikappade för livet och så. Så att minnet är så kort att så få människor tänkte, vänta nu här. Och får jag bara liksom återknyta till vårt första block där, att Tuckers intervju med Trump var väldigt, väldigt bra. Men det var en mycket viktig fråga som saknades, och det var ju just det här med vaccinerna och sprutorna. Det var väl antagligen kommet att det inte skulle tas upp, därför att Trump, jag tror att han, vi ska ändå komma ihåg, det var han som, han var ansvarig för Warp Speed, men han försökte också prata väldigt mycket om just hydroxychloroquin och ivermectin och sådana saker. Men han kan inte riktigt erkänna nu att han gjorde fel, för han är narcissist och han kan inte erkänna att han gjorde fel. Och det är så synd, för det vore så bra om han sa det. Detta var, jag gjorde så mycket bra, allt jag gjorde var perfekt, men detta var inte bra, jag ber om ursäkt. Ja, det kommer vi aldrig att få höra ur Trumps mun, tror jag, tyvärr. Och dessutom är det så vad jag förstår att han är hypokondriker. Och han har basilskräck. Så han har lite sådana hang-ups liksom, kring detta, som kanske försvårar
läget. Men nu gumman, så är det faktiskt så att vi måste ta och knyta ihop vår torsdagssäck. Om man gillar det man ser och hör, vad gör man lämpligen då? Jo, då gör man ju så att man tummar upp och man prenumererar på kanalerna, om det nu är på YouTube eller Rumble eller Swebtube man föredrar att se programmen, eller om det är bara ljudpoddar. Så i alla fall så trycker man tummen upp och så skriver man kommentarer, för det gör att vi kommer upp i algoritmerna. Och så delar man programmet, man pratar om det med andra, och man kan be, som vi sa sist, förböner för Ingrid och Maria, tas mycket tacksamt emot. Och så kan man också, om man dessutom har en liten slant över, så kan man sätta in den på bankgiro eller swisha eller använda donorboxen eller medialink-knappen. Många bäckar små blir snart en stor år, så bara in med era små slantar eller platinasponsor. Det går bra vilket som. Absolut, absolut. Hoppas nu att ni får en trevlig helg allihopa. Det känns som att sommaren har gjort en liten små comeback, ja, med höga temperaturer. Vi hoppas det håller i sig fram till vi ses och hörs igen på måndag. Vi lämnar er som vanligt idag med orden: Gud välsigne. Gud välsigne.